Va? Det var nära. Nej, jag vet inte. Vad gör man?
Med jobben! Ja, Adrian! Det är din! Rättsida, det är bra Adrian! Dra honom, dra honom! Nej, dra honom! Han är död! Han är död! Adrian, vänster back! Ja, vänster back! Nej, jag måste. Ja. Nu har jag. Nej, jag
Gör Adrian! Det är dit! Rätt sida, det är bra Adrian! Bra honom, Han är där! Hey! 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 H
Fort i Adrian! Janne! Janne! Janne hit! Det är
Ja, tusen takk. Det var en stor match.
Viktor, du tar dig från honom. Jag kan inte. Han har fina kvaliteter på allt. Sen tre där. Hallå Viktor, Amadeo, Rob, vem står ni där tillsammans? Viktor, flytta in i bollbanan. Ja! Adam! Bra! Adam! Han är grön här, du ser jag. Vad är det? Emilian, var det farsan din som skjutsade dig när han kom körande här? Han kommer inte snart. Okej. Okay. Men var det han som skjutsade hit dig eller? Okej. Okay. Han kommer upp i två. Okej. Okay. Har ni match också eller? Vi har en lirande. Har ni match alltså? Ja. Okej, okay, okej. Okay. Kom igen, Olle. Viktigt nu, grabbar. Ligg på nu. Bra, bra, bra! Ja, Robert! Bra, Robert!